Dags för lucka nummer 9 och det är lördag. Ja, igår fick vi ju milda grejer. Det var inga starka grejer igår. Så det ser det skönt. Mm. Då är frågan det, om det kommer vara starkare idag. Vi får se. Och Julia är inte med idag. Nej. Hon är hos sin mormor. Hon ville dra till sin mormor. Så. Ja. Så hon är tyvärr inte med idag i videon. Där har vi nian. Och jag ska inte titta. Vi tar öppna den. Här är det jag öppnar nu. Mm. Så. Åh. Oh. Där såg vi. Se vad det här. Åh. Lakritskarameller. Lakritskarameller. Det såg jävligt gott ut. Ja, ser gott ut, men det är frågan hur starkt är det där inne sen? Mm. Vad tror du? De gula var ju rätt okej. Jo. Det var ju någon liknande som de var inte fast. Nej. Jag tror det fast någon gula. Ja. Ta en, så kan du ta en. Det ser ut som lakrits. Men det är lakrits. Det är lakrits, det är det. Ja. Fast frågan är bara vilken vindstyrka. Det återstår att se. Mm. Här är det väl ingenting. Vänta sig när man biter, det är säkert någonting där inne sen. Och så var det på en gula. Mm. Goda är de i alla fall. Det är saltlakrits, ja. Ja. Oh, eller hur? Saltlakrits. Saltlakrits. Sen när man biter, de vågar ju bita. Bitar sönder den. Ja. Mm. Nej då. Det är lugnt. Nu började jag på att hosta för att det var typ salt, du vet. Jag får alltid lite hosta när det är salt. Ja. Det är som turkisk peppar, fast lite starkare. Ska vi kolla? Mm. Styrka. Det är... Kan stämma. 15. Okej. Okay. Så. Om inte ni tror heller, ni som... Kolla där. Jag kan zooma in. Lucka 9. Va? Vi får läsa om den. Apocalypse. Det är det som vi hade förut. Ja. Anything can happen. Stay away from high places where you might consider throwing yourself. Va? Det här känns inte som 15. Nej, det här kan inte vara fel. Visst. Du, men se dina ögon är helt såhär vattniga. Det är de. Men... Mm, no. Men är det också det? Ja. 15 kan nej. Det här måste vara typ 12, 13, 10. De andra var ju fan 10 gånger. Ja. De andra var ju mycket starkare än de här. Lätt. Men det kan ju kanske vara att det är en blandning. För där ligger ju kryddan utanpå. Ja. Det här ligger ju kryddan inuti och blandat med salt. Alltså ja, med salt. Så det kanske blir lite annorlunda. Visst lite i tunga sen, men inte så där att det skulle vara 15 aldrig. Tänk dig, det var alltså lucka nummer 9. Imorgon är det 10. Mm. Så det är alltså snart 2 veckor kvar till julafton. Snart Lucia på onsdag. Ja, och Lucia på onsdag. Det är galet vad fort det går nu. Mm. Oj, oj, oj. Dags för lite frukost. Det får bli tomtegröt. Mumma, mumma, nami, nami. Och nu hoppar vi över till lunch. Grönsaker, snitzel och pasta. Lite lätt så här på en lördag. Vad ska man hitta på idag? Kanske inte så mycket. Kanske bara ta det lugnt och bara vara hemma, tror jag. Man har ju varit iväg hela tiden någonstans. Så kan vara riktigt skönt att bara vara hemma och ta det jävligt lugnt. Alltså. Det blir väl att titta på hockey 7. HV mot Frölunda. Och sen är det hockey i natt också.
Red Wings spelar mot Ottawa i natt klockan 1 tror jag var. Så det blir väl av dricka mycket X-gamer som man orkar kolla på matchen. Det är så jävla synd att de börjar så sent de där NHL-matcherna. Men det är klart, de har ju helt annan tid där. Deras tidszon är ju helt andra bullar där borta än det här. Men säger när klockan är 1 här på natten, då är det typ klockan 7 där eller hur fan är det? Eller något sånt. Fan, man har sett sig lite nere idag faktiskt, om jag ska vara helt ärlig med er. Jag vet inte, riktigt så här. Jag vet inte om det har med vädret att göra också, för det är så jävla mörkt hela tiden. Så jävla mörkt och grått och det är så jävla tråkigt. Jag föredrar sommar faktiskt. Men det som är mysigt så här på vintertid är ju liksom jul och nyår och allt det här. Och sen att när snön får liksom ligga kvar. Men sen är det, vet, när det blir så här plaskigt och skitigt och du vet, snön smälter och det blir regnar och det blir grått och mörkt och jag vet inte. Då är det skittråkigt. Som idag, jag har sett mig lite så här, jag vet inte. Jag har inte mått mig själv idag alltså, riktigt så där 100%. Jag har sett mig ganska nere faktiskt idag. Men det går över. Det går över. Man får tänka positivt. Det gäller att inte tänka så mycket. Det är bara gilla läget. Vissa dagar är så här. Ibland känner man sig som en jävla kung och ibland kan man känna sig helt jävla värdelös som en rutten fisk typ. Nej, men du vet, humöret det går ju upp och ner. Så är det ju. Så är det med oss alla människor. Man kan inte vara på topp hela tiden. Fast på mina videos det kanske ser ut som att jag är på topp hela tiden, men grejen är det att det är man ju inte. Man har ju dåliga dagar också. Fan, man vore ju. Jag tror inte det finns någon människa som inte har dåliga dagar liksom. Vi har ju alltid någon gång. Det kommer dåliga dagar för alla någon gång. Så är det ju. Men vad fan. Det är bara gilla läget helt enkelt. Det går över. Det blir bra det här. Tänka positivt. Vad gör lilla trollis då? Ligger hon och sover? Måste kolla lite. Hej! Hej! Hur är läget? Nå, ögonen stängs. Hon är trött hon idag. Som sagt, det blir inte så mycket idag. Det blir faktiskt bara att ta det jävligt lugnt då. Ja, inte gör så mycket. Men vi ses imorgon igen. I en ny video. Ha det gött!